gått 6 veckor av isolering och det börjar kännas för deltagarna. Ja, det foregår en del desperate tidsfordriv der inne. Denne uken begynte de for eksempel å spille sjakk på baderomsgulvet. Mm. Och ibland så verkar det mer som det här är en institution är mer än ett nöjespalats. Ikväll är det ju extra superdramatiskt och husets kaotiska kärlekspar Muffe och Jessica kan tvingas skiljas åt. De är båda nominerade tillsammans med nykomlingen Daniel. Ja, det är hardt, men vår tröst är självklart också att det är fullständigt meningslöst. Så vi ska prata med folket där inne, så vi säger hallå huset. Vi har sett att dere har på dere saker och ting. Ska vi se. Okej, jag vill leka. Okej. Hulk Hogan. Ja. Yay. Kanske, ja, där ja. Omar Sharif. Är det Omar Sharif? Är det Lawrence of Arabia? Är det Nej, Omar Sharif? Ja, det är kul grej bara. Jag är maskerad. Ja, oh, okej. Okay. Ingen annan. Mm. Han har en liten egen maskerad kan man säga. Och så tror jag du har Britney vid sidan. Nej. Ja, okej. Åh, och ser du väl? Ja, klart. Ja. Mm. Det ser härligt ut i alla fall. Jessica, ja. Du är ju tvångsnominerad igen. Ja. Varför blev du det? För Muffe och jag bråkade lite. Mm. Jaha, vad hände då? Ja, så skulle jag ta mig loss och då typ puttade ifrån mig och då råkade jag putta honom på käften. Så. Putta honom på käften. Det var en ny grej. Så han fick så en blå läpp. Så jag skulle bara göra så där liksom. Ja. Och sen Okej. Okay. Men Muffe är också nominerad. Varför det, Malin? för att kanske varit lite mycket tjafs och lite mycket intriger och att Jessica fick ta en del skit där som kanske inte bara hon förtjänade utan ja, pip pip pip. Okej, okay. Lite huslig solidaritet med andra ord. Mm. Absolut. Okej. Okay. Vi ses snart igen, hörni. Hej. Hej. Ja, det är ju så att en av de små vinklippta änglarna ska alltså ut redan om en dryg timme. Men det är du som bestämmer vem. Så här gör du bäst för att styra utvecklingen av Big Brother. För att rösta ut Daniel, ring 099 405 11 eller smsa 11 till 72 500. För Jessica, ring 099 405 05 eller smsa 5 till 72 500. För Muffe, ring 099 405 18 eller smsa 18 till 72 500. Ja. Ja, vi har väl en översikt över hvordan stillingen är, vill jag tro. Mellan disse tre, här kommer det. Oj. Oh, okej. Okay. Det är en som sitter säkert kan man säga. Det kan man väl gott säga. Men mellan två är det väldigt jämnt. Så passa på att rösta för det är verkligen avgörande. Ja. Big Brother är huset som glömde Gud, ett univers av popkulturell dekadens och usminkad reality och förfall och synd och eländighet och det är bara denna helgen här. Tidigare i Big Brother. Nya huschefen är Samuel. Wow! I servicerummet ligger det 12 stycken stegräknare. Efter 4 dagar ska ni ha gått 30 000 steg var. Du är hemlig agent. Du ska nullstille 3 av de andra skritttällare i löpet av dessa dagarna. Vi kommer vara uppe ända tills vi har 24 000 steg på våra mätare. Har ni hört det? Är ni med på det? Ja! Får jag, är ni med på det? Alltså jag har aldrig träffat en tjej som jag har något gemensamt med hela mitt någonsin. Och det har du. Jag orkar inte hamna i trubbel på grund av att en annan person ska se mig som konkurrent eller något. Men det är inte att du gör ett valg mellan två personer eller tre personer. Jag vill inte göra ett valg. Fianton är den största fjollan jag träffar i mitt liv. That's it. Slappa med ass. Varför var du ledsen igår? Nej, det var bara väldigt ledsen. Daniel var så full igår. Ja. Han sa massa konstiga grejer. Okej. Okay. Så blev liksom, jag vet liksom inte vad jag ska göra för att
Det virker som uansett hver gang skjer noen som blir sur på meg. Tror du at han var sur på deg? Eller? Ja. Enten så Anton blir sur, eller så blir Daniel sur, liksom. Men sa han at han var sur på deg, eller hva? Nei, altså, han sa at han ikke var. Han sa ikke at han var sur. Men han slengte masse kommentarer, liksom, sånn. Ok. Er du interessert, da? Nei, altså, poenget er at det er sånn som jeg har sagt fra børjene, så har jeg veldig, veldig, veldig svårt å bli kjær i noen, liksom. Ja. Og selvfølgelig så er det jo enkelte mennesker her som jeg liker ekstra godt, liksom. Ja. Det er jo sammen med kjeien også, så er det jo Therese, for eksempel, er jo en kjei som jeg liker veldig godt, ikke sant? Sånn. Så det er jo alltid noen som man... Vi har jo forskjellige relasjoner til alle sammen, ikke sant? Mm. Nei, hva synes du jeg skal gjøre, da? Hva? Har du noen råd om hva jeg skal gjøre for å gjøre situasjonen bedre, da? Ja, altså... Hvor vil du at situasjonen skal være, da? Jeg vil være kompis, liksom. Med hvilke, da? Med alle en her, liksom, på samme... Jeg vil ikke at noen... Altså, jeg vil ikke ha en... Hvilke alle er, mener du, da? Danne og Anton? Ja. Jeg tykker du skal prate med dem både samtidig. Nei, jeg liksom, det som er greit at jeg har på en måte, jeg aldri ville at en sånn situasjon skulle oppstå. Nå har den jo oppstått, sier du. Ja. Hei. Hei. Hvor mange steg har du gått? Jeg vet ikke. Kan jeg kolla? Jeg vil ha min tvær. Filma den oss. Hva sa du? Filma den oss. Nei. Her. Titta själv. Moj. Pussa mig lite i ryggen. Va? Pussa mig i ryggen, jag ryser då. Men jag vill orka inte. Där uppe, dra handen typ. Jävlar, jag ryser. Så lägger du på min mage. Jag tycker inte om när jag pratar bakom rygg. Så då vill jag hellre att du säger till mig vad det är, om det är något du stör på. Då vill jag hellre veta det, liksom. Om det är den där Carina, om det är det. Alltså jag kan backa undan för det, för det är inget. Alltså, jag tycker att jag är på när. Vad sa du? Nej, alltså, nej, men det, det sista. Ja. Det är, ja. Man bråkar inte med tjej, så är det bara. Nej, exakt. Det är det jag menar. Nej, men det gör man inte. Nej, exakt. Det är det jag menar. Så därför, ja. Så jag har liksom inget, här inne tänker inte jag tjafsa. Jag är ännu mindre här inne med tjej. Nej, inte absolut inte. Jag gör det inte hemma ens. Nej. Men vad var det igår då? Vad är, eller vad är det liksom? Alltså jag kommer inte ihåg det jag sa. Nej. Och... Nej, jag vet inte. Alltså, ja. Men nej, stör du på mig? Gör du det? Stör du på mig? Ibland så gör det, ibland gör det inte. Alltså, jag tycker men vad är bra du... om det. Jag det? Vet inte. I don't know. Men så är det liksom... Jag tror att, det, att för att vi är ganska lika, så kan man göra det ibland. Mm. Och sen så kan det komma dumma saker med full. Absolut. Är det så att du vill ha ut mig? Liksom? Alltså, är det så du känner? Så... Nej, alltså, det är inte det heller. Nej. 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 För att jag kan också säga saker när jag är full. Och, ja. Och sådana saker. Men jag menar, då ber jag mig ursäkt för det ifall det är, alltså, ifall det är så när jag tycker sådana. Alltså, om jag ska säga saker så säger jag. Det kan ta det sen. Så, ja. Så här är det. Ni har gått långt, men inte längre än långt. Ni har trots det gått bra. Ni har klarat ett uppdrag. Därmed vinner ni också 40 kronor var. Big Brother är stolt över er. Fortsätt i samma anda. And I would walk 500 miles, Big Brother. Klarade vi uppdraget? Ja! Jag hör inte! Ja! Vad sa ni? Ja! Alla skriker inte, jag gillar inte det. Vi gillar inte dig heller. Det var teit at jeg ikke klarte oppdraget, men det var ikke så lett da. Men de klarte det jo fint selv. Og så fikk jeg... Når jeg så hvordan alle reagerte,
Når det ble nullstilt, så samvittigheten spilte meg et lite puss opp. Ja. Det jeg tenkte... jeg skulle ville at du gjorde så her først. At jeg får prate alt jeg har å si. Og sen kan jeg komme og fråge eller noe. Om det er noe du undrer over, eller sier noe å tillegge sen. Grejen, ja. På kvelden så ble jeg vald til huschef. Med knapp marginal. Det var en røst ifrån. Och det huvuduppdraget jag hade då, det att alla skulle gå. Och det var en när ni skulle göra. Jag fick inte avslöja för er att vi skulle gå, att det var det som var huvuduppdraget, att det var mitt uppdrag att vi skulle gå. En samma dag där så förstod jag att om jag ska kunna klara det här uppdraget bra utan att ge för mycket bestraffningar och det lagom med belöningar och att gruppen fortfarande ska vara positiv, så att jag fixar, för jag hade ju fyra hörnstenar i mitt mål så att säga med den här gruppen. Och det första var ju det att jag skulle vara seriös, att jag skulle visa att jag kunde vara seriös. Och då började jag tänka den banan att jag kanske agenten är ute för att sabba mitt uppdrag. Och så, men jag tänkte inte så mycket, för jag hade så jävla mycket tankarna. För första natten så somnade jag 7 på morgonen. Och jag kände den kvällen att kan jag göra så här mycket, då jävlar ska jag, vet du, jag kommer gå om det är så fast det kollapsar, för jag kommer göra det. Jag kommer verkligen att fixa det. Det finns en anledning till att man går i ett led i lumpen, om man säger så. För att det funkar bättre i gruppen. Det finns en anledning till att man ska ha det snyggt och prydligt. För att har man snyggt och prydligt, då blir det en helt annan stämning i gruppen. Man mår ju bra efter det rent om man har städat. Och det är därför det är bra. Ja, spännande livet i Big Brother-huset. Mm. Ja, då drar vi och käkar vinare och börjar och skit då. Ska vi göra det? Ja. Ja. Så drar vi en kväll in hos mig. Så tjackar vi igång bastun och snackar en jävla massa skit bara. Ja, bara pumpa ut. Men jag vill fan ha vitt vin, men då, om du okej, på ett villkor att vi delar. Ja, ja. Vi tar delar, vi tar hälften var. Ja. Oh, jävlar! Jag vet. Ja, men gör något ljud, det är ändå kul ut. Och... När vi hade typ medaljutdelningen så blev det för mycket. Under tävlingen, det köpte jag. Bror, bror, det är din tur. Bror, ta på dig skidorna, bror. Alltså, för mig var det lugnt. Mm. Men när vi kom in sen så var det liksom att silvermedaljen går till bror. Det var ingen namn, utan det var bror. Vi säger att det är jag, Muffe, Rager och Jessica. Vi är 4 personer. Men ni kom in. Ja, men alltså, jag vet, förstår jag. Av 10. Ska vi skita den diskussionen? Nej, men... Snälla. Det är ingen fara. Danne, lyssna. Lyssna. Mm. Jag tycker skitbra om dig. Jag älskar dig. Ja, jag tycker... Hallå? Ja, men alltså, fattar du? Jag tycker skitbra om dig. Men. Nej, det är inga män. Det är verkligen inga män. Danne, det är inga män över. Du kommer att fatta det. Det är inga män över. Jag tycker verkligen det. Jag tycker skitbra om dig, Samuel. Det är inga män. Ja, du får fan inte somna här. Nej. För du får inte vara här. Nej, jag följer med dig. Alltså, sova. Det är det som är problemet. Jag hade önskat att du var här. Jag hade önskat att du sov över. Nej, men skiter i det lugnt. Nej, men du får inte göra det. Det är det som är problemet. Jag vet. Kom ihåg. Gå bara längre. Ja, låg jävla inte. Gör det. Inga. Låg intensiv. Det är lugnt. God natt med dig. Vi hörs imorgon. Det gör vi.
skulle ha sett de två igår, altså. Fan. Hva det du sa for noe? At han, de satt inn på rommet der? Ja, i bastuen. I bastua? Ja. Satt og nakna båda två. Smiska hverandre og drakk vin. Det så mellom meg, så helt kåt ut. Gjorde den? Låna. Gjorde den? Var den stående, eller? Nei, ikke da. Shit, ass. Hva det dem to har drivet med? Ja, ja. Hva faen er det tilbringet? Hva? Hva sa du? Var det tilbringet? Jeg vet ikke. Noen har kanskje taget inn den også til sin kveld. Og kom i satsen i den. Altså, den er fulgt, så har han fått seg noe. Nei, det gikk litt, altså. Altså, bare tank at... Ah, for faen. Jeg lover, om ni mistenker noen gang at jeg gjør en sånn her grej, sier det til meg direkte. Hvorfor da? Det er bare tanken ekle at man ens tenker tanken at det kan forekomme. Fan. Folk har hatt sex i røvet förut. Ja? People f*** before. Ja, men inte i min krets. Nej. Du vet att Samuel har gjort det förr, liksom. Nej, Samuel min krets, eller? Va? Nej, men här inne är jag ju det. Här inne? Ja, men det, han är allas krets här inne. Det er noen som har vondt i huet i dag, tror jeg. Det tror jeg også. Ja, de har vært drita fulle, stakkars. Ja, de der to. Ja. Ja, ni missa hva de hørte på. Jeg tog frem gulvet bra. Ja. De stod og smiska hverandre. Ja, du får fortelle, du, for jeg fikk ikke med meg det. Nei, midt i natt så kom han inn på rommet, og så satte han på meg, og så hadde han sagt... Han hadde gjemt seg bak senga, sier han. Ja, først hadde han gjemt seg. Gjemt seg? Først hadde Malin våknet, så var det vi holder på med, og da hadde han hoppet bak sengen og gjemt seg bak sengen. Og så hadde Malin bare, hva er det du driver med? Og så hadde han satt seg opp på sengen etter en stund, så hadde han sagt, jeg skal berette noe for jeg kjeier. Og alle sov. Det var ingen som, Malin bare, hva er det du holder på med? Og så hadde til slutt ingen svart, og han satt, lagt seg opp i sengen til Linn. Jeg skal berette noe for deg, Linn. Ja. Han sa det aldri. Og jeg bare, nei, gå, for jeg var jo, sov jo. Sånn. Vi mistenkte at han hadde sex der inne. God morgen, Donne. Si meg bare en sak. Lova en sak. Att du inte gick på hans tricks där inne. Att få dig i sängs. Lova bara. Vi satt och diskuterade igår kväll och... Ni också? Ja, vi var jävligt rädda för det vi såg där de höll på med i bastun, nakna. Rädda? Ja, sen när du ställde upp mot väggen, det såg ju som du har gjort det förut. Åh, oh, shit. Mm. Det lova nu, annars jag lovar. Vi sa det, många i killrummet skulle gå ut om ni hade gjort något. Vad var det pajer och allt? Vad löjliga ni är. Vi satt och hoppades på att det skulle ha hänt någonting. Fan, vad kul det var. Det var ju kul. Som Danne sa sen, kommer de ligga i vårat rum i enkelsängen och mysa med varandra. Vänta. Det är inget fel med det, det är kärlek mot det. Kärlek. Jag är inte van vid sån kärlek. Den frågan tar tid att vänja sig. Då får du kockvänja dig alltså. Kolla här. Malin, hon frågar mig så här om man köper. Daniel, har du känt på Samuels snopp? Har du svarat? Vad svarte du då, Daniel? Såklart vi behöver lite mat. Ja, det är akkurat bibrån i mannen går och lägger där. Jävlar roligt! Det är därför Samuel skäms att komma ut. Jag tycker det är så kul. Packat bajs. Ja, ja, typ. Det här händer nu. Det är jävla kul. Jag tycker bara det är roligt det här. Alltså. Vad är min lilla ros? Åh, oh, det kommer bli så får vi kalla varandra Lilla Rose. Du får hämta dem då. Du bara, älskling, vakna nu. Du får ropa på honom. Du ska väcka honom. Men skäms du för någonting eller har du någon ångest? Nej. Det är lugnt för dem.
Men det är bra det, Daniel. Du står för vad du gjorde igår kväll. Mm. Är du på riktigt där? På riktigt, ja. Ja, det är det. Ja, min lilla ros. Kommer du? Ja, jag borstar tänderna. Hä? Jag borstar tänderna. Du kommer snart. Ja. Ja, jag försöker vara lite hård. Snart. Som takluckan så har de ingen stopp där. Han var inte lika känd. Le! Han har inte någon berätta? Nej, det är bara sjukt bak. Bak? Bakis. Bak. Var du is på baken? Jag är bara sjuk bak. Ja, det var fattar du, vilka var det som stod där ute? I bastun. Ja. Ja. Fattar du vad vi slog varandra där alltså? Allt har ju nått. Förstår du hur ni såg ut i ansiktet? Speciellt du, min. Du! Men är det sant eller? Tack för maten. Vad? Har hänt någonting? Ja, det har hänt grejer där inne. Det hände som är sånt vi som vi antyder på. Va? Men fan, jag vill inte ljuga. Vad är det nu? Jag tycker det är kul, men jag inte ens ljuger för mig. Vad är det nu då? Har det hänt något eller inte ändå? Det är klart att det har hänt någonting. Det har hänt någonting, jävla tönt. Ja, så vet jag att det har hänt saker. Det har hänt något som är kul. Något som inte har hänt förut. Ja, det är det. Har Samuel känt på din snabb? Nej, sa jag. Har du känt på Samuels? Nej. Då har det inte hänt något kul. Jo. Om det är inget kul som är kul. Nej. Så. Sexuellt menar du? Du frågar det såklart. Ja. Prata om klart klar fråga så fattar du. Nej, inget sexuellt. Jag tog det inga fall. Det är du som är taskig. Du är taskig. Du är taskig. Du är. Nej, du är. Fruktansvärt. Du saboterar min dag. Jag tror du och Gubb kommer hitta varandra. Jag visste att du skulle säga så. Mm. Hon kommer försöka som fan i alla fall. Och du är som du är. Eller? Jag har gjort ett misstag här inne. Det var att dela säng med dig. Jag litar på mig. Jag kommer inte lägga mig och dela säng med någon mer. Men det är sånt stort jävla misstag. Varför byter du inte då säng? För att jag redan gjort misstaget. For eksempel trøtt på Muffe og Jessicas relasjon, så er det jo helt klart nye på gang der. Virkelig. Ja, en ting er nå Carina og Anton og muligens Danne, det er en eller annen trekantaktig sak der. Og sen skal vi ikke glemme Samuel og Daniel. Den er urherlig. Så, helt uventet. Så fantastisk det hadde vært. Mandig kjærlighet i Big Brother-huset. Ja, så er det i alle fall. Ring og rösta på den du vil skal ut. Numret står på skjermen, og just du kan dessutom rösta på den du tycker ska bli nästa huschef. Mm. All makt i dina händer. Gå in på bigbrother.se eller bigbrother.no och följ instruktionerna där. När vi kommer tillbaka igen så ska du få ett festligt inblick i Harry-livet till Rickard på Finnskogen. Mm. Och så kommer Linda Rosing hit, va? Hon ska berätta hur de ska ta sig an relationer i huset. Missa inte det. Hej då! Big Brother Live! För detta Big Brother-deltagaren Linda Rosing kommer hit och hon ska vara Muffe och Jessica samlevnadsexpert i studion. Och ska vi givetvis sammanfatta veckan som gått.
Men nå det tid for de nominertes forsvarstaler. Denne gang uten Jessica, fordi det en del av hennes straff, fordi hun har vært litt aggressiv, kan man vel si. Men Muffe og Daniel skal få slippe til. Jeg nominerad og känner at jeg vil være kvar. Jeg har vært litt nere den gångna veckan på grund av personliga problem og personliga tankar, men jag har släppt de tankarna och bestämt mig för att kämpa vidare. Så rösta inte ut mig. Jag är fit for fight igen. Rösta däremot ut Daniel, för han känner jag inte bidrar till så mycket bra TV inne som kanske jag och Jessica gör. Jag har kommit bättre in i gruppen här. Och det är, har jag gjort genom att helt ha varit mig själv till 100%, och det tycker jag är en viktig sak faktiskt. Och det är där jag vill betona att jag tycker att ni ska rösta ut Muffe från huset, för att han är inte riktigt sig själv i alla lägen. Nok et strålende eksempel på logikk og retorikk. Så tenk litt på disse herrenes velvalgte ord før du stemmer i kveld. For å røste ut Daniel, ring 099 405 11 eller sms 11 til 72 500. For Jessica, ring 099 405 05 eller sms 5 til 72 500. För Muffe, ring 099 405 18 eller sms 18 till 72 500. Intressant upplägg tycker jag. Mm. Det är som uppdukat för dramatik. Då blir du så glad. Ja, jag blir så glad. Vi ska se lite mer på vad som har skett den nuken här. Och som vanligt har ju då Muffe och Jessica stått i centrum. Jag vill inte framställa som en idiot. Turbulensen mellan Jessica och Muffe, Big Brothers egna evighetsmaskin, tycks aldrig ta slut. I stora drag handlar det om de har haft sex eller inte. Jag kan erkänna. Det kan du inte alls. Du kan inte ens säga att vi har haft sex. Nej, vi har inte haft det. Vi har haft sex, Muffe. Vad är det du inte förstår? Svara på en fråga. Men det jag tänker inte svara på sånt. Svara bara ja eller nej. Ja. Jag har varit i det. Lyssna, jag har varit i det. Du har haft din i mig vid ett flertal gånger. Alltså, hade vi knullat så hade inte du det. Så. Den här knuffen, som Muffe senare kommer att klassificera som tre slag med knytnäven rakt i ansiktet, gör att Jessica blir straffnominerad. Jag slog inte till dig. Tre gånger. Jag kommer inte ens ihåg det. Nej, du gjorde så. Tuff, tuff, tuff. Med största sannolikhet ligger även det till grund till att Muffe blir nominerad av de andra deltagarna. Det var en knuff med öppen hand som inte resulterade i synlig skada. Big Brother vill dela ut följande straff till deltagaren Jessica. Straffnominering. Alkoholförbud. Alltså jag förstår dig för att du var brusad och att, men jag blir så här, men shit vad pinsamt, jävla pinsamt liksom. Jag blir besviken när folk inte kan stå för det de gör liksom. Jag tyckte det var taskigt mot dig, Jessica, att inte. Ja, det är alltså. För att sätta an dig i en konstig situation när de inte kunna stå för det sen heller, då blir det som att du går runt och ljuger. Det har valt en ny huschef i huset, och efter en massiv kampanj från tre av deltagarna så är det Samuel som blir vald. Mitt löfte här inne, så kommer jag göra det här för gruppens bästa, och jag kommer göra det för min egen skull, så att ni kan få se att jag kommer göra det som en seriös grej. Nya huschefen är Samuel. Samuel startar med att utse Jessica till sin personliga städhjälp. Och sen vet du, så skulle jag vilja ha de här handdukarna tvättade. Samuel måste dessutom se till att alla genomför veckans uppdrag att gå 30 000 steg på pricken. För att försvåra det hela så antar Linn utmaningen att agera hemlig agent och nollställa tre av stegräknarna efter 18 000 gångna steg. Det finns en hemlig agent ibland er som är observanta på varandra. Ni måste alltid vara på er vakt. Vad tror du? Jag har peiling. Mössan ser ju fan ut som en rysk agent. En rysk agent. Ja, rysk. Linn behöver inte utöva sin agentroll speciellt mycket. För nollställningen av stegmätarna klarar de andra deltagarna bra själva. Jag är kört.
Patrik på receptet. No. Börja gå nu. Det är dags att börja gå nu. Visa man och mouse. Du skämtar med mig. Du skämtar med mig. Fattar du vad jag har kämpat för det här? Och vad jag har... Hur mycket var det på Marie? Det var typ 17 000 och jag har gått om en gång. Varför ska du gå och pilla på alla som här när vi inte får titta på dem ens en gång? Just nu är det åt helvete. Så jävla förbannad alltså. Alla går nu, alla går nu. Jag vill höra alla, är ni med på det? En sak är då 100% säker att jag kommer aldrig att ställa upp i något huschefsval med. Det finns inte en chans. Du är jättevacker. Carina, Anton och Danne har mitt i allt kaos dessutom skapat sitt egna lilla triangeldrama. Kunde du tänka dig något mer med han? Nej. Kämpa. Du ger mig en känsla. Den känslan är inte helt lätt att kontrollera. För att du är min akilleshäl. Vill du sova själv? Jag tänker aldrig tävla om det här. För Anton är den största fjolla som träffar mitt liv. That's it. Slappa my ass. Så är det. Jag orkar inte hamna i trubbel på grund av att en annan person ska se mig som en konkurrent eller något sånt. Men han är så dryg. Han är på hela tiden. Varför så icke vår Dylan? Jag skulle kunna ha ett riktigt förhållande med henne. Fantastiskt. Det liker vi. Och det är så mycket att ta tag i. Ah, och de har haft det så hårt där inne. Samuel har haft det så hårt. Vi måste på en gång gå in och prata med dem. Hej, huset! Daniel, ja. Du är också nominerad. Ja. Samuel, varför tror du att han är det? Vad jag tror är ett seriöst sätt för att han inte riktigt tror jag kommit in i gruppen. Så snabbt och sen så tror jag att det är för... Folk blir irriterade igen på hur han pratar, lägger fram sina åsikter. Jag tror att han kanske gör det på ett lite klumpigt sätt ibland och därför så blir folk irriterade. Jaha, där ser man. I motsättning till alla andra, ja. Du har ju varit huschef nu en vecka. Mm. Hur har det varit? Det har varit både bra och dåligt. Men i slutet har det bara varit bra. Ja, och på slutten så hållt du en tale. Mm. Ja. Över en timme. Faktiskt. Och för exempel då Sami. Vad sa Samuel i sin tale som grep dig mest? Ja. Det var det jag trodde. Ja, men alltså vi kan väl se att det är den längsta talen i Big Brothers historia och går väl in i den sanaler, ja. Ellers, Jessica, gratulerer som nykter för första gången på fest. Ja, tack. Det var också ett straff. Ja, var det? Ja. Det var inte kul i det hela? Nej, det var det värsta jag någonsin har gjort. Nej, du hade kontroll och du visste vad du gjorde. Och är inte det en bra ting? Nej. Jo. Det är inte kul att vara på fest där alla är fulla och kul. Jag sitter i ett hörn och bara nykter och... Ja, okej. Okay. Du syns det var färdigt. Du kommer inte fortsätta med det här när straffet är över? Ha? Du kommer inte fortsätta med någon form av nykterhet? Det får vi se då. Ah, okej. Okay. Mm-hmm. Surprise. Mm-hmm. Anton? Ja? Vi måste prata om det här med frisyren. Gud, ja. Vi må ja, gärna, gör det. Ja, vi må det. Och detta, alltså, jag är personligt engagerad i ditt hår, Anton. Ja, tack. Du har en krise. Ja. Det kan jag se. Ja. En dyp, innerlig krise. Och ja. Faktiskt... vill jeg anbefale å rake av alt sammen og starte helt på nytt. Det kan ikke reddes. Låt mitt hår vara. Ja, det var en känslig punkt här. Ja, jag förstår det. Men alltså, detta är mitt råd. Mm. Mitt innerliga råd till dig. Du har säkert ett vackert hode. Ja. Linn? Ja? Du har ju varit lite så här hemliga agenter i huset. Ja. Vad tror du om det? Nej, jag vet inte. Jag har inte egentligen engagerat mig så mycket. Vad heter det, har du gjort det? Nej, egentligen inte. För mig så kan nästan vara vem som helst. Mm. Så det... Men vem har varit misstänkt? Oh, ja, vem jag har misstänkt, det tror jag är misstänkt alla sammen. Och jag tror väl att det finns... Muffa är ju att gå på konspirationsteorier, så jag tror nog det är, jag vet inte. Det kan vara många. Jag tror det är en han, då. Det är den enaste. Aha. Mm-hmm. Vi får se. Vi ses snart, hörni. Yes. Ja. Hej då. Som
vi har vært inne på tidligere, så tar ofte forholdet mellom Jessica og Muffe mye plass. Denne nesten organiske massen av uforløste følelser er faktisk verdt et nærmere studium. Følg med. Jessica och Muffes förhållande hade antagligen varit som en romantisk komedi om det inte var för att de bråkar om lite olika småsaker som ofta är av trivial karaktär. Till exempel så fightas de om de har haft sex eller inte. Jessica påstår att de har haft det, men Muffe med sin flickvän på utsidan förnekar bestämt. Låt oss spola tillbaka i tiden och se hur den färgstarka historien ser ut. Första gången jag såg Jessica så det var nog henne jag hatade mest av alla tjejer. Lyssna på mig! Lyssna. Kan du bara käften och lyssna på en sak som jag säger? Jag är bara gott. Men är du inte attraherad av Jessica? Hur menar du attraherad att jag vill ha henne? Nej, verkligen inte. Attraherad, det kan vara vad som helst. Bara sexuellt eller bara... Alltså, jag tycker det är jättemysigt att ligga och kramas med henne. Först klargöra mellan... vad som hände mellan mig och Jessica. Jag har inte gjort någonting. Jag är en liten ängel. Så det här, vad har han inte gjort? Ärligt talat. Ja, jag kommer inte ha sex här inne. Det är... Nej, jag ska inte vara modell. Helt jävla hundra på. I natt. Tjuk i fitta. Jag har en tjej på utsidan, hoppas jag. Jag håller på att bli kär i dig, men du fattar inte det. Kanske. Men vill du att jag ska prata på samma sätt till dig? Nej, du funderar för fan upp till dig. Nej, men skulle jag prata samma sätt till dig skulle inte vi vara vänner efter det här. Nej, jag kommer svårt att tro att vi kommer vara där överhuvudtaget. Jag vill smaka kuk. Mm, Muffes. Om du tror att du ska ha lilla förnutte puttenutta så kan vi stoppa er och separera sängar, säger jag. Vad är det du inte förstår? Har du knullat mig? Ja, det är väl klart. Har du gjort det? Har det kommit allting? Hon säger att ni har knullat. Okej. Vi har haft sex. Du är så bränd i huvudet. Kan inte ens säga att vi har haft sex? Nej, vi har inte haft det. Vi har haft sex, Muffe. Vad är det du inte förstår? Vi har haft sex. Svara på en fråga. Men du... Jag tänker inte svara på sånt. Svara bara ja eller nej. Ja. Jag har varit i det. Lyssna, jag har varit i det. Det kanske gör att det ser ut som vi är ett par här inne, men det skulle jag nog inte säga till er. Varför skulle jag säga att vi har knullat om vi inte hade gjort det? Du undrar jag också. Oh shit, nu går jag. Så nu går det som vanligt. Jag ska kolla. Okej, nu är det också väldigt gott att vi har en av Sveriges ledande autoriteter på relationer med oss här. Hanna Rosander. Självklart. Självklart. Ja, Hanna. Ja. Hvordan skal dette ende? Ja, men det är ju faktiskt så att ett förhållande som har påbörjats under extrema förhållanden har ju tuffa odds emot sig att lyckas. Mm. Men det finns ändå en ödmjukhet där mellan örfilarna, tycker jag. Okej, du har sett det. Ja, jag tycker det faktiskt. Jag ser du, hon är så smart. Vi ska uansett prata med huset om Muffe och Jessica. En gång för alla, nu ska skittentöja upp och ut i luften och det ska vaskas och allting. Så vi säger, hallå huset! Okej, då vill jag att Muffe tar av sig glasögonen. Mm-hmm. Och så vill jag att vi pratar lite allvar, Muffe och Jessica. Ja, hur känns det att vi ska prata allvar? Mm. Höj lite. Ska vi höja lite? Ja. Ert förhållande är en mycket märklig historia. Håller ni med om det? Kan ni börja med att beskriva er relation? Vad säger du, Jessica? Vi har ingen relation. Nej, okej. Intressant. Väldigt, vad skulle du säga om det, Muffe? Har ni en relation eller inte? Vi är vänner som tycker om att mysa med varandra. Okej. Men jag måste ändå säga det här, så här, sover man tillsammans, man pussas och utbyter massa liksom, vätskor och så vidare. Det kan vara att man har någon form av relation. Men nej. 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 Vi får höra med någon andra då. Mm. Therese. Ja. Har Muffe och Jessica en relation? Har de ett förhåll? Jag hörde sist idag att de inte hade det, så men någon form för relation har de självklart. Det har väl alla här inne. Men jag vet inte varför du frågar akkurat mig då. Det är säkert lite dåligt för att förklara det där. Men något är det i vart fall, men det är något mellan. Alltså ville du klassificera dem som kärster? Nej.
Nej, okej. Okay. Intressant. Ja. Jag som struntar i det här då och bara kallar det här för en relation. Jag vill höra, Gabriella, vad tycker du är jobbigast med den här relationen de har? Det är väl det att så fort de bråkar så påverkar det ju hela huset. Alltså när de skriker och slänger i dörrar och så blir alla, ja, jag vet inte, alla påverkas av det helt enkelt. Mm. Är du som mor och far som bråkar för de barnen? Nej, kanske lite. Mm. Okej, okay, lite positivt då. Jessica, vad är det bästa med Muffe? Moje. Jag vet inte. Han är så söt. Han är så söt, ja. Okej. Okay. Och han lär mig bosniska. Och han vad? Han lär mig bosniska. Och det är en god ting, ja. Ja, ja, det är fint. Det är bra. Muffe? Ja. Lär du med Jessica dig svensk då, eller? Nej, det kunde jag innan. Du kan det, okej. Okay. Ja. Men vad är det bästa med Jessica då? Att hon kan vara riktigt gosig när hon är jättesnäll. Okej. Okay. Jessica, jag måste bara fråga, vad tycker du egentligen om att Muffe har en annan tjej? Åh, för stackars henne. Har du något du skulle vilja säga till henne, Sverige? Får jag säga vad jag vill, eller? Ja. Okej. Okay. Det finns andra. Pick one. Okej, okay, tack så mycket hörni. Vi ses snart. Mm. Ja. Ja, här sitter jag med Linda Rosing, va? Ja, hon var med i Big Brother 2003 och har haft oräkneliga tidningsomslag i Sverige. Inte minst på grund av hennes kärleksliv. Idag ska hon vara relationsexpert hos oss och vi ska ta hjälp av hennes expertis när det kommer till förhållanden i huset. Välkommen hit. Tack. Du har ju faktiskt haft ett förhållande i det här huset. Ja. Med en kille som heter Micke. Ja, ja. Det stämmer. Vad är det svåraste att ha ett förhållande? Ja, men det är just det här att om man blir ovänner så är man under samma yta. Liksom. Det går inte att gå ifrån varandra och, så att hela gruppen påverkas ju. Det är så. Det har jag tänkt på många gånger. Just det här, man blir osams och typ gör slut och man aldrig mer vill se den här personen. Och så är man tvungen. Ja. Hur hanterar man det? Men det är jättejobbigt. Och så just det att många tar ju hans parti och sen de andra tar mitt. Och så blir det som att det blir rival mot varandra. Så det blir jättesvårt. Men jag hamnar ju aldrig i en sån riktigt stor konflikt med honom på det sättet. Så. Som tur var, så att jag har inte upplevt det. Men glömmer man bort att det finns en värld utanför? Ja, att bli kär i huset, det så blir man inte utanför. Det är omständigheterna som gör att man blir kär där inne. Och den kärleken har man inte utanför. Men vadå, din speciell kärlek i Big Brother-huset? Ja, eftersom att där inne man har bara varandra, man har väggar. Och det är liksom, på något sätt så uppstår det kärlek. Det gör det, för alla, man behöver så mycket bekräftelse och uppmärksamhet. Och just det här mysa och gosa, så att det skapar kärlek. Ja. Men vad tror du om Muffes och Jessicas förhållande? Det är klart att de är kära i varandra. Men som sagt, han har en tjej sen som förnekar det. Men man säger att de är kära. Men det blir svårt. Är det så? Ja, det tror jag. Vad tror du de har för framtidsutsikter? Tyvärr så tror jag inte att de har det. För när de kommer komma ut sen så kommer de märka olikheterna. För jag menar, han har sitt liv utanför och hon har sitt. Jag menar, de vet ju inte vad de gillar egentligen och för intressen. Så att jag tror att det blir jättesvårt. Där inne har man samma intresse, samma grejer. Liksom. Det blir helt annorlunda. Hur var det för dig när du kom ut ur huset? Det var ju, för mig var det ju helt så här att jag tappade mina känslor. Eftersom att jag gick tillbaka till mitt liv och hade mina vänner. Och då hade jag ingen gemensamt med honom. Där inne har man ju det eftersom man bara har varandra. Ja. Men alltså... Ja. Alltså tyvärr. Så att de kommer alltså göra slut, tror du? De påstår att de inte har någon relation. Nej, men precis, de påstår det. Men jag är ledsen, men jag tror inte det kommer funka. Det är så. Mm. Du, kan inte du berätta, vad gör du nu? Jag håller på att skriva en bok som kommer släppas i juni. Som kommer heta Scandal Beauty, ihop med Daniel Nylén som är journalist. Och du är The Scandal Beauty? Ja. På grund av Big Brother? Ja, fast där kommer alla få veta vem jag är, liksom, riktiga Linda, bakom media. Liksom. Det ser vi fram emot. Tack för att du kom hit. Tack själv. Tack. Ja.
Linda Rosing där alltså. Har du följt med oss denna säsongen vet du att det vissa situationer i Big Brother framstår som ja, som om det är ett manus, men jag lovar allt är baserat på en sann historia, helt säkert. Men vad nå om Big Brother var för exempel en sitcom i god amerikansk ånd? Då hade det sett slik ut. Okej, okay, visst du går ut i köket och lämnar de här bara. Ja, det går bra för mig. Jag går rätt hit igen. Ja. Nej! Ja. Samuel, kan du hjälpa mig? Får bli. Här är mina mössor. Ja, din nalle ligger där. Din nalle. Var är min bild? Där är min bild. Din trosinlägg ligger där inne. Med fan! Hver gang noen sover, så skriker enten Rikard eller Jessica. Alltid. Jeg hadde den på snoppen før, fast du vet det. Hadde du den på snoppen? Jeg sa det. Blunda en gång. Okej, jag försöker. Du måste... Du är så jävsk. Din lilla... Jag har två glas. Alltså, Hon säger att ni har knullat. Har ni knullat? Har vi knullat? Vi har haft sex. Grejen är så här, jag tycker inte du ska prata om någon... Sånt när du är onykter, Jessica. Okej. Alldeles strax ska vi göra en kulturanalys av Rickards raggarliv. Vi har besökt Finnskogen och levt med hans kompisar. Ja, och så får du veta vad som sker om Muffe och Jessica må skille, så det är om några få minuter. Välkomna tillbaka till Big Brother Live! Ja, vi är inne på den sjätte veckan och det är ett tävlingsinriktat gäng vi har. Mm, det är det. Vi har ännu inte haft någon avhoppare. Vanligtvis är det någon som bryter samman den första uken och vill bara hem, men inte denna gången. De klorar sig fast till hopp om 1 miljon kronor. Ja, och faktum är att deltagarna håller ett förvånansvärt gott humör. Och det märks inte minst på allt sjungande i huset. De sjunger jämt. Vi har gjort ett hoppkok av våra sångfåglar. I've been looking for freedom. I've been looking so hard. Här bränner jag mitt brännvin själv och kryddar med Johannes ört. I didn't love it on the ghost on top and I'm gonna shine on me till my heart stop. Time time. Where is superstitions? Woo! I'm riding on the wall. Okay, I take it from the beginning. Yeah, the story. I'm a man of constant sorrow. Time. Hold me like a David M. Jordan. Then I wouldn't say it, please. My all I really want is to hold you tight. Time. I had the time of my life. And I had it all because of you. Yes, I swear it's the truth. And I swear time. You better stop, stop. Thank you.
Ja, hvis jeg skal gå i meg selv og finne all den vennligheten og godheten jeg har for å beskrive hvordan de synger. Og de suger. Nei, nå det elakt, tykker jeg. Ja, men de gjør det. Ja, Rickard er faktisk bra. Rickard er bra, det er det, ja. Og apropå Rickard, så har vi faktisk varit og träffat hans kompisar och hans flickvän och ja, massa härligt. Nu ska vi titta på vår allas Big Brother raggare. Hejsan, jag är Sofia, Rickards flickvän. Välkommen till oss. Ja, eftersom jag bor med tre katter ensam här i lägenheten så tillbringar jag väldigt mycket tid med att se på Rickard live. Det första jag gör om morgonen är att koppla på datorn och sätta på den. Och så går jag, sätter jag på liksom och ser vad som händer. Där har han också. Sitter han. Ja. Alltså pasta och ris eller sånt kan jag äta någon mackor istället. Ja, det här är bilden till Rickard, Gabriella. Och om Valt hade stått mellan henne och mig så tror jag säkert att hon valt henne. Typiskt men sant. Ja. Ja, det är jag enig med henne där. Kvinnfolk växer på trea. Det gör de. Men inte slike bilder som henne. Kanskje han blir vant til Big Brother. Jeg kjenner noe ganske godt og kjent i mange år. Han spiller ingenting. Han er helt seg selv, slik som han vanligvis er, liksom. Du må begynne å stemme ut folk, Alex. Jeg tror Rickard egentlig er for snill. Kanskje da han setter mer pris på kompis-skapet han har fått noe, men å stemme dem ut for egen vinning, da. Helt personlig så trodde jeg Rickard skulle ut første eller andre dagen, liksom. Det er han som er normal. Det er han som er der selv hele tiden, uansett hva, liksom. Så. Ja, det er akkurat det. I wanna be yours, pretty baby. Yours and yours alone. I'm here to tell you, honey. Jag vill också ha en sån där hatt. Du vill också ha en sån hatt? Ja, Rickard-klubben-hatten. Okej, okay, jag tänker mer på vad Rickard vill si när han kommer ut och uppdagar att kompisen hans har kört runt i bilen hans hela tiden sen han har varit inne i huset. Mm. Det, så det var mycket då. Ja. Det var trist, ja. Virkelig. Vi måste gå till huset nu. De ska få härliga hälsningar. Hej huset. Hörrni, ni sjunger så mycket där inne. Ja. Är det så, Rickard, att det lättar upp stämningen lite? Nej, ja. Nej, det är ju inte det, nej. Nästa spörsmål. Okej. Fordi dere synger en sang nå den siste tiden om en balle. Hva er det? Hæ? Kan vi få høre litt? Hva gjør man når man 13 år og har en kuk som nesten alltid sår? Inte finns det någon som man kan knulla med. Okej, tack. Jättebra. Jag hörde det där med ballen. Sånger till någonting annat. Vi har lite härliga hälsningar. Yay. Så jag ber om lite musik. Danne, du är som en utslagen blomma. Du kan väl till Tranås komma. Jag vill att du ska vinna allt. Du ska veta, utanför är det kallt. Du är det vackraste jag någonsin sett. Allt är inte alltid lätt. Men en sak är väldigt lätt. Att digga dig. Snälla, när du kommer ut, kom ner till mig. Oh. Ah. Så här, eller? Den var från Jessica i Tanum. Fantastiskt vacker. Mm. Anton? Ja. Vi kan skippa musiken nu. Ja. Inte så, Anton. Absolut inte. Nej, jag förstår. Jag är på piken. Ja, först från mig till dig. Då. Alltså, du är ju en usedvanlig vacker ung man. Och du har ett vackert hår. Så jag hoppas inte du blir väldigt sårad av att jag tänkte att du skulle starta på nytt. Varför tycker du det? Jag tänker att det är ett sånt fantastiskt ansikt kanske hade förtjänat. Noe mer oppå. Gillar du inte det? Det är inte helt dig. Jag är italiano, ser du inte det? Åh, oh, ok.
okej. Okay, jag är ursnygg som italiano. Ja, okej. Okay, kiss ass. Det har kommit en hilsen till Anton också. Nu ska du höra, nu blir du glad. Kära Anton, du är den ärligaste, snilligaste, käckaste, godaste gutten som har varit med i Big Brothers historia. Den jenta som får dig är utrolig heldig. You are the winner. Kläm från Bente. Och så en Karina, här är det också på rim. Karina, jag tar av mig hatten för dig, skatten. Du är som ett lys i den sorte natten. Du är det vackraste jag har sett. Du gör mig brännhett. Sangen din var steike mig fin. Åh, Karina, jag vill bli din. Tusen kyss från Kevin i Oslo. Åh, tusen kyss. Daniel, du är det finaste som finns. Jag diggar dig stenhårt. Pussar Fia. PS, du är den finaste rumpan jag någonsin sett. Så har vi till Rickard och Jessica sammen, ska vi se. Jessica, du är den mest penaste av alla. Inte bara den penaste, men den mest penaste av alla. Bara på svenska. Den snyggaste. Den mest snyggaste. Och jag syns du bör fortsätta med dina meninger. Okej. Rickard, din raggarstil är konge. Du är sinnssykt kul. PS, kunde jag få ett stort slängkyss från Jessica, skriver Paul. Jessica? Okej. Cyber. Har vi en liten här till Gabriella. Du är som allra bäst när du hettar till i ren latinostil. Mer sånt snälla hälsningar från Thomas, the Latino lover. Linn, jag går helt i spinn ut av mitt sinn och synet på dig, min vackre Linn. När ska du bli min, hilsen Bergen? Malin, jag digger dig stenhårt. Du får inte åka ut. No, no, kom ihåg. Nej, kom igen, tjejen. Hälsningar Karlstadbo. Mm. Och så har vi till Muffe. Jag är en jänta från Bergen som tycker att du är kämpesöt. Hoppas du vinner hela grejen. PS, neka icke till sånt som har hänt. Hälsningar, Bergens jänte. Okej, hoppas jag snart igen. Hej då! Ja, ja, förra uke så spilte jo vi Perra Perssons sampling av Rickards borbønn. Och för att vi som jobbar här i Big Brother inte har något liv, så syns vi det var så festligt att vi gjorde en video av den också. Slik ser den ut. Thank you Lord for this good food and that man over there. Ska man låta då också? Kör på! Sånt också kan man... Mycket bra video du hade klippt ihop där, Brita, tycker jag. Det tog många timmar. Ja, jag ser att du har jobbat hårt i helgen. Tack, faktiskt. Tack. Välkomna hit, Jessica, Jessicas kompis, Elmir, Muffes brorsa och Dennis, Muffes kompis. En applåd! Vi såg också förra veckan i Muffes salong i Norrköping. Och du glömde att betala för det du gjorde. Du, Muffe, han har inte sagt att han bjöd mig, men skitsamma. Du, då sa du att Jessica var en bra tjej för Muffe. Är det fortfarande så du tycker? Ja, inne i huset tycker jag fortfarande att hon är bra för honom. Tycker de ser söta ut och så, men utanför vet jag fan om de kommer passa bra ihop. Varför inte då för? Jag vet inte. Hon är lite för mycket för honom. Och plus att han har ju en utanför som han tycker om mycket. Ah. Tror du att de kommer splittas efter de har... Absolut. Absolut? Varför då? Jessica kommer trötta. Det finns så mycket annat där ute. Aha, så Muffe är inte den perfekta? Nej. Absolut inte. Det är bara en rolig grej. Är det bara, men hon verkar inte så här rätt liksom kär och jo, känslomässig. Hon tycker om Muffe, det gör hon ju. Men absolut inte kär. Inte? Nej. Det är typiskt Jessica att göra så här. Det skulle jag inte säga, men händer väl då och då? Det händer då och då. Vad tror du då, Dennis?
Jag tror inte att det håller i alla fall. Men du, vad tror du om att om hon skulle, hon säger att hon ska konvertera till islam, alltså bli muslim och så flytta till Bosnien, tror du det skulle funka? Jag tror att det är onödigt, för Muffe kommer nog ändå bli tillsammans med hans förra tjej. Förra tjej? Eller förra hans nuvarande tjej. Pass oss. Ja, du tror det. Ja. Men tror du förra tjejen vill bli ihop med Muffe då? Ja, jag tror det. Du tror det? Verkar som det i alla fall. Ja, vad tror du då, Elmer? Jo, jag tror hon kommer ge ett försök i alla fall. Kolla, de kommer ju prata ut om det, sen vet jag inte. Du ser till att de talar ut? Ja. Hörrni, tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Ja, jag tänker kanske att Muffes tjej inte ser på Big Brother. Nej, det kan man inte. Det tänker jag, men nog om det. Efter pausen så faller din dom, Daniel, Jessica eller Muffe. Konsekvenserna av din stämma kan bli dramatiska. Ring och rösta på den du vill. Ska ut ur huset. Telefonslussarna har öppet ytterligare några minuter. Vi ses alldeles strax. Hej då! Velkommen tilbake til Big Brother. Telefonslusen er stengt, datamaskinen har regnet ut alle stemmene, og nok en gang må en ung person glemme drømmen om 1 000 000 kroner. Ja, vi ska strax gå in i huset och meddela vem som måste lämna huset ikväll. Mm. Ja, bara om några minuter. Vi ska se här. Hej, hej huset! Oj! Är ni spända nu? Ja. Är det värre nu än förra söndag? Ja. Spänningen stiger. Vi har självklart konflikten här. Ja. Hamma för den nu. Uff, jag är helt skakig måste jag säga. Okej, den som ska lämna huset ikväll är... Det är dags för dig att komma ut och röra studion. Men det är inte rätt upp gardinen. Jag har förstängt. Gardinen. Okej. Okej, nu ska vi se här hur det såg ut på statistiken. Ja, men det var ganska klart det. Ja. Alltså Jessica bara måste bli. Hon skulle verkligen stanna. Hon skulle det, men 59% är ganska mycket. Det är knappt tvil om det. Muffe måste rätt slut ut och vi må också få ham ut hit. Ja. Muffe! Muffe! Muffe, det är dags! Kom igen, Muffe! Muffe! Var det oväntat? Både och, faktiskt. Varför trodde du att det skulle ske? Mycket bråk. Mm. Det är därför jag tror att jag åkte. Fordi du har tacklat det dåligt? Vad sa du? Fordi du har tacklat det dåligt? Kanske. Mm. Okej, okay, vad kunde du gjort annorlunda? Inte en aning. Nej. Jag vet, det bara blev så. Du ska få titta lite på hur din tid i huset har sett ut. Du kan ställa... Oops. Där. Mm.
ligger ner, om jag ligger mot ni ligger, eller hur tjejer? Är det kul i alla fall? Mm. Såg det ut som det har varit? Ja, riktigt kul. Ja. Vad var det roligaste? Jag har träffat så många bra människor. Jag har träffat vänner för livet. Vilka kommer du sakna? Allihop. Jag tror jag kommer sakna Samuel, Jessica, Ragger och sen Danny. Mm. Mest. Men vi måste prata lite om det med Jessica nu. Det känns att hon är där inne och du är här. Måste bli någon gång. Det måste hända. Nej, vi får se. Jag och Jessica har pratat lite och vi kom överens om att det som händer där inne, det händer där. Så får vi se när vi träffas utanför. Och det kommer ni göra? Ja, någon gång kommer vi göra. Så får vi se vad som händer då. Du tror inte att du kommer få så Jessica abstinens här om ett par dagar? Märker vi. Men då så måste vi prata om din tjej utanför. Hur ska du liksom lägga fram det här till henne nu när du kommer hem? Nej, jag har alltid varit ärlig mot henne. Jag kommer vara ärlig mot henne. Det som hände i huset, det är bara det att jag inte vill prata om sånt där inne. Så det... Vi löser säkert. Tror du det? Ja. Var det som du trodde det kom till att vara med i Big Brother? Hade du... Jag hade nog inga förhoppningar om... Alltså jag visste inte vad som skulle hända. Mm. Så det var helt nytt och det var jättekul och... Var det värre eller bättre än du hade föreställt dig? Ursäkta? Var det värre eller bättre? Både och. Mm. Man glömde bort kamerorna efter ett tag. Eller nästan direkt. Ja, det ja. Vet jag. Men nej, det var, jag tyckte bara det var kul. Jag ångrar ingenting där inne. Mm. Ångrar du att du hade sex med Jessica? Hanna? Det var härligt att du var med, Big Brother. Varsågod. Och där har du dina kompisar. Det är alltså så att Muffe är ute ur leken och kvar är alltså Daniel och Jessica. Oerhört intressant det här. Mm. Man kan ju lätt dra slutsatsen att en ny tid dagas i huset. Oh, ja. Ah, vi tar ett sista prat med huset för denna gång. Vi säger hallå huset. Hej. Hallå. Hej. Ja, förra söndag så lurte jag på hur länge det ville vara trist att Wenche var borta. Och Jessica svarte till den första ölen. Men nu då, Jessica? Jag vill inte prata nu. Du vill inte prata? Nej. Är du så trist? Mm. Okej. Okay. Och du vet inte hur länge det kommer till att vara trist? Nej, dricka får jag ju inte heller. Nej. Oh, en ung tjej får det hårt. Ja. Vi pratar om något annat då, Jessica. Ja. Imorgon kommer det en ny huschef. En som tittarna har valt. Nej. Mm. Handuppräckning, vem tror ni att det blir? Det blir säkert jag bara för det. Handuppräckning, vem tror ni att det blir? Ragger! Ingen, det är väldigt populärt alls. Okay, men vi vet vem det blir. Dere får veta det imorgon. Ja. Mm. Nu så är det så att det väntar en liten mysig filmkväll. Öl och popcorn och massa mys. Så ha det så himla mysigt och så ses vi nästa söndag. Hej då! Det kan vara en utifrån. Jag ber dem sitta. Det kan vara det där. I förhållande till ett antal veckor. Jag var tissa. Eller någon gammal deltagare. Men på någon myskvällen då? Alltihopa. Oh, vi är klara för idag. Vilket program! Mm, det blir helt vilt. Oh, gud, och nästa uke. Den nya huschefen är alltså Jessica och det kommer ut att bli helt obetalig. Och missa inte Big Brother imorgon klockan 19 på Kanal 5 och 20.00 på TV Norge. För odds på deltagarna och annat snadder går du in på bigbrother.no och bigbrother.se och så ses vi om en uke. Hej då!
Oväntat, eller hur? Hur kommer stämningen nu bli i huset när Muff...